Claes Jansson, du är tillbaka på Costa del Sol. Jag säger tillbaka, för här har du tillbringat en del av ditt liv. Ja, det har jag. Till och från, men för länge sedan, närmare 45 år sedan, så var jag här en längre period. Ja. Det var jag faktiskt 7 år. Från 68 till 75. Då var du framförallt reseledare, men också krögare. Ja, jag började som klubbvärd på Club 33 och sen var det lite hotell med Sunwing och som sagt var krögare också i 2 år. Det var det. Känner du igen dig någonting idag när du kommer hit? Ja, om man kommer upp i de gamla delarna utav till exempel Marbella så känner man ju igen sig, men alltså det har ju hänt otroligt mycket. Det är bebyggt från Malaga till, höll jag på att säga, Estepona idag. Det var det inte då. Det var ju, när jag kom till Marbella så var det i princip bara ett stort hotell, utländskt hotell. Och det var Skål. I övrigt var det ju Fiskeby och så Gamla stan. Så nog har det hänt saker. Ja. Den här gången har du turnerat. Du har haft 3 stycken konserter, Blågul Blues tillsammans med Claes Göran. Ja, och nu kopplar du av lite grann, lite semester innan du åker tillbaka till Sverige. Musik, det har blivit ditt liv. Ja, det har det. Ja, det kan man väl säga att jag håller på med hela tiden med några få avbrott då för restaurang och lite. Men det har också varit musik och även jobbade jag med administration av musik, jobbat som scenmästare, men också alltid. Det har alltid varit musiken som har styrt mig. Du har uppnått pensionsålder, men du fortsätter med dina turnéer. Ja, det gör jag. Jag vill ju naturligtvis, man vill inte sluta jobba. Det är ju liksom inte ett jobb, det har man ju fått höra. Utan det här är ju en hobby som man sysslar med. Och i bästa fall får betalt för. Så att jag fortsätter nog så länge jag orkar. Och så länge jag får. Om man säger så. Du har ju en bred repertoar. Du sjunger många olika sorters sånger. Blues, jazz, många kompositörer. Du har samarbetat också med många olika musiker. Ja, självklart. Det har jag ju. Och det är ju det som styr mycket. Jag har liksom inte lagt upp någon kurs eller bestämt mig för teman och sådär så mycket. Utan det hela bygger på vilka man jobbar med, vilka man arbetar med. Under en period, inte så mycket nu, för att det är lite annorlunda i Sverige, men under 70-, 80- och 90-talet så fanns det väldigt mycket musik ute på landsorten i Sverige. De flesta större städer hade sina regionmusikavdelningar, länsmusik heter det väl nu. Och är stiftelser oftast. Men då fanns det musiker överallt. Så att man behövde inte alltid ta med sig en orkester. Utan man kunde uppsöka en sådan. Allt från storband till mindre konstellationer. Så att det gjorde jag då. Och det försöker jag göra i den mån det finns musiker. Så är det så man jobbar. Men branschen förändras och det blir nya genrer, nya artister. Hur är det med förnyelsen av artisterna? Hur ser du på det i Sverige då? Ja, det är ju en helt annan grej idag eftersom det är media som styr till 100%. TV är ju det är de som är med i TV, det är de som syns och som får störst spridning. Förr var det ju, hade man mer att säga till om som artist så att säga idag. Idag är det, ja, det känns lite grann som att vi har hamnat där någonstans att det är liksom marknaden styr 100% och de som sysslar med musik kunde väl kanske lika gärna sälja korv om det gav mer pengar. Så det handlar om det i princip. Och det är lite trist kanske. Ja, det har uppstått en del genvägar upp till kändiskapet med såna här populära dokusåpor och sånt, ja. Så här på TV-program. Ja, det är ju en avdelning det här med dokusåpor, för där handlar det inte om artister utan där handlar det om vanliga människor som har en het önskan att synas. Men vad det gäller artister, vilket det finns gott om, alltså otroligt duktiga unga människor, både instrumentalister och men framförallt
sångare och sångerskor, så handlar det om de här tävlingarna, det där tävlingsmomentet. Och så att de får liksom aldrig chansen att utvecklas i sin egen musik, utan de tas liksom hand om och exploateras, och så kan det kanske hålla några år, ett par högst, och sen är de borta. Det är lite trist. Jag menar, att ha hållit på i 50-60 år som jag och en del har gjort, det tror jag är historia. Det kommer nog inte att ske mer, utan ja, jag vet inte förresten. För det är olika vad det gäller genres också. Håller man på med visor eller med jazz eller med soul och rhythm and blues och sånt här, så är det en annan marknad. Det går långsammare, det är mindre pengar, men å andra sidan så håller det bra mycket längre. Alltså. Det är sån där musik som aldrig försvinner, aldrig dör. Vad tycker du är roligast att göra som artist? Ja, det handlar ju bara om att när man står på scen och möter en publik live, det är det som är liksom belöningen någonstans. Allt det andra, det är det som är jobbigt. Det är det man tar betalt för i bästa fall. Så, transporter, bo på hotell, men själva just mötet med publiken, det är det som är. Det är därför man håller på. För det här är både din passion men också ditt levebröd. Ja, definitivt. Jag har bara i absolut nödfall ägnat mig åt annat än just musik. Så länge det har räckt så är det som gäller. Jag kan ta ett jobb också. Jag är liksom, nu är man ju pensionär. Dessvärre så går det inte att vara pensionär när man aldrig har haft en fast anställning, utan man måste liksom fylla på hela tiden för att klara det. Men visst, så är det. Jag jobbar med det här och vill jobba med det här så länge jag får. Någon konsert som du särskilt minns som du har gjort? Ja, det är massor i och för sig, men några sådana här turnéer som har funkat väldigt bra, där har varit väldigt bra organiserat, bra marknadsfört och har kommit mycket folk, och man vet att man har haft ett koncept som har varit riktigt bra. Det har känt. Vi gjorde en turné för några år sedan under två säsonger, eller tre säsonger faktiskt. Ett gäng, fyra solister, och så var det stråkkvartett och en jazztrio tillsammans med Nisse Langgren och Rigmor Gustafsson och Monica Borgfors och jag var det. Som var oerhört lyckad och kul. Och då var det all slags material. Amerikanska sångboken, svenska visor. Och vi gjorde det på vårt sätt och det gick hem som 17, kom massor med folk. Det var sådär... det var... Det var toppen, helt enkelt. Vad saknar du mest av Spanien när du är i Sverige? Grillade sardiner. Nej, jag skämtar. Ja, men faktiskt, det kan jag vakna mitt i natten och känna den där längtan efter den här oljiga sardinsmaken. Men jag tycker människorna faktiskt. Jag gillar Andalusien och folket här nere. Väldigt... stolta människor. Jag älskar musiken. Och, men mat har en viktig roll i ditt liv. Jag vet att du arbetar på dina memoarer och där har maten också ett speciellt utrymme. Jo, ja, memoarer är väl kanske att ta i, men det blev lite historia. Det blev det. Och väldigt mycket mat, eftersom det har betytt precis lika mycket för mig som musiken. Liksom. Och så tycker jag det har så mycket gemensamt att just en att om man tar en improviserande grupp musiker, vilket vi gör inom jazzen, där alla kommer in med sina
erfarenheter och kunskaper. Och så delar man med sig av det här och samarbetar. Att det kan överföras även på det bästa köksteamet, så att säga, på en krog. Man har precis samma mål, nämligen att presentera någonting som folk ska alltså att folk lämnar en konsert eller ett restaurangbesök med ett bestående liksom, minne. Det tror jag är viktigt. Och sen är det att man ger i de här situationerna utan att begära någonting tillbaks. Det handlar om, det är nästan en form av kärlek faktiskt. Och när får vi ta del av din kärlek? När blir de här memoarerna verklighet? Ja, det kan jag faktiskt inte säga. Men det under det här året faktiskt, i höst, har vi räknat med att den ska komma ut. Nu hänger det på förlag och sånt tar tid och de ska bearbeta och jobba. Men boken är klar. Ännu inte, det finns inget första extryckt, men den finns på PDF som det heter. Har den någon titel? Ja, den heter Cooking. Som är ett uttryck som cooking, det säger vi även om musik. Att det är cooking, det är när allting stämmer och man har uppnått ett visst tillstånd. Den heter också, har en underrubrik, Cooking med en massa Janssons frestelser. Där kommer maten in. Det var fyndigt. Ja, det är lite fyndigt. Tack så mycket, Claes. Tackar. Framför Grandhotell, flotta Sverige nu, ligger vax och två, vem kommer att gå? Här är kaptenen, och där är matros, du hör oss, om vårt blus. Tidpunkt för avfärd är ännu ej bestämd, men det är alla gamla ombåtar som seglar att hjälp. Det är omdrivna båtarnas bolag.